Hej! Maria Henriksson i Vinogis Monter, dag 2 på SET 2024. Som står här med Johanna Lindgren Kinn idag. Ja. Som har så många järn i elden. Och jag älskar att prata med lärare som har det här stora engagemanget. Du är specialpedagog och lärare på Slättgårdsskolan. Och har väldigt många järn i elden. Först skulle jag vilja höra, vad innebär det att vara specialpedagog i skolan idag? Berätta om din roll. Ja, men jag jobbar ju som övergripande specialpedagog på en skola i Stockholms stad. Och min roll, ja, den är superrolig, men jag gör ju väldigt många också varierade saker. Alltså, men i mitt huvuduppdrag så ingår det ju att stötta lärarna så att de kan stötta eleverna. Sen är jag ju också både arbetslagsledare, så jag leder ett spetsteam. Och sen är jag första lärare med ansvar för, ja, med fokus på den tillgängliga lärmiljön på skolan. Fantastiskt. Och hur kom det sig att du hamnade i specialpedagogiken? Oj, det är en lång historia. Men om jag ska ta det kort så handlade det om från början att jag kände som lärare att jag behövde fler verktyg för att kunna hjälpa eleverna vidare. Att jag behövde lära mig mer. Jag behövde kunna mer. Mm. Och sen när jag började, först läste jag till speciallärare. Och när jag var klar speciallärare så läste jag vidare till specialpedagog. Så jag har en dubbelexamen. Ja. Jag kunde liksom inte sluta när jag väl kom igång. Ett genuint intresse. Ja, det kan man lugnt säga. Ja. Ja. Nämn också, vad heter ditt konto på Instagram? För det är många som följer det, så vi vet. Ja, jag driver ju kontot specialpedagog i skolan på Instagram. Det var så jag upptäckte dig. Ja, jättefin. Många fina bra tips. Mm. Det här med digital undervisning och digitala insatser i skolan. Jag vet att du har pratat en hel del om det. Vad ser du för fördelar när, i koppling till specialpedagog? Och kanske till och med om du ser utmaningar med det. Ja, men jag tror att man inte ska fastna i varken det ena eller det andra. Utan att det behöver vara ett digologt tänk. Alltså att man både får mer det digitala och det analoga beroende på... Ja, men elevernas behov såklart, men också om man tänker undervisning i stort. Ja. Vad blir bäst? Vad passar bäst här? Men också att man kan ta hjälp av det digitala för att liksom differentiera undervisningen. Att möta eleverna mer där de befinner sig och att inte alla får samma. Om du skulle skicka med ett bra tips till andra specialpedagoger och speciallärare där ute. Vad behöver man tänka kring det digitala, tycker du? Ja, alltså då tänker jag för det första att man ska våga och att det liksom inte är en motsättning. Nu är det ju så mycket i media och många politiker lägger sig i hur vi ska göra, liksom vad är bäst det här med skärmtid och så. Alltså jag tänker att man också ska känna, man ska känna sig trygg i sin profession och att våga testa, men också se till, för att som specialpedagog eller speciallärare så träffar man ju ofta de eleverna som hamnar i skolsvårigheter. Och då kan det digitala vara något som får en, ja, men att komma ur det där svåra. Mm. För man får göra det på ett annat sätt. På samma gång som det analoga kan vara det som är bäst. Så att jag tänker så här, inte fastna i det ena eller andra, utan att det kompletterar varandra. Så att jag tycker att ett digilogt tillvägagångssätt är det bästa. Mm. Men man utgår hela tiden från elevens behov. Gillar. Inte de vuxnas behov. Nej. Och inte politikernas behov eller synsätt. Nej. Utan vad blir bäst för de här eleverna? Eleven i centrum. Hela tiden. Alltid. Och då har du kommit in på andra samarbeten. Just nu står du ju här med anledning av INVI. Ja. Vill du berätta kort vad det innebär? Vad är INVI för något? Ja, men om man ska beskriva INVI väldigt, väldigt kort så är ju det... Alltså, det är ju en VR-träning där man övar upp läshastigheten utan att öva med bokstäver. Mm. Det är ju det som är så revolutionerande. Mm. Det började ju med att min dotter, som har haft läs- och skrivsvårigheter, fick chansen att testa INVI. Och från början när jag träffade Peter som har startat det här, när han berättade vad det var, så ska jag helt ärligt erkänna att jag förstod inte riktigt. Mm. Alltså, jag trodde att man tränade ögonen. För man har ju pratat väldigt mycket om dyslexi och ögonrörelse. Men nu har jag ju förstått att man övar ju upp hjärnan.
genom ögonen. Och det är det som gör att man blir en bättre läsare. Och det som är så fantastiskt, återigen om man pratar det digitala, det är ju att nu kan man ju liksom titta på strömmad video och ändå öva upp sin läshastighet. Jag träffar ju många elever som där det låser sig, alltså för att när det är så mycket prestation och ångest kopplat till bokstäver och läsning, att nu kunna liksom öva upp det med via strömmat material och via, nu kan man ju titta på binogisk film, ja, där i också. Ja, det är jätteroligt. Ja, men det ger möjligheter att öva på andra sätt än det här traditionella. Ja. Fint tycker jag och spännande. Och jag är ju jättetacksam att du såg just den här kopplingen. För anledningen till att vi står och pratar om IMVI är att vi har ett samarbete, Binogi och IMVI. För idag kan man titta på filmer från Binogi i det här. Du kopplade ihop oss, du såg någonting. Så avslutningsvis, vad såg du? Varför tänkte du att det här var en bra match? Ja, men jag tänker ju att Binogi, just det här att det bottnar i, att det är ett digitalt läromedel som bottnar i storytelling, gör ju att era filmer är väldigt fina och lärorika. Och att då kunna öva på VR och öva upp sin läshastighet och samtidigt lära sig någonting. Och inte bara titta på YouTube. Det är inte att förringa. Det funkar också bra, men att både få ett lärtillfälle samtidigt som man övar upp läshastigheten, det kändes som en sån här win-win. För mig var det självklart. Jättetacksam att du såg den och jättetack för att du tog dig tid att prata med oss idag. Är det något du skulle vilja tillägga innan vi tackar för idag? Ja, men jag vill skicka ett litet medskick då till alla specialpedagoger och speciallärare som kämpar på där ute. Kämpa på. Nu är det lite motvind. Nu är det lite tradigt. Det är nedskärningar och sådär, men vi kämpar på. Och specialpedagogiken så viktig och nödvändig i skolan. Så den fortsätter vi stå upp för och slåss för. Den klarar vi oss inte utan. Tack Johanna, jag är jätteglad. Och tack för att ni tog er tid att lyssna på en fantastisk specialpedagog och speciallärare. Jag ser fram emot att se er igen. Och hoppas ni också tar er tid och kommer till Binogi Smonter. Tack!